Idag hade jag tänkt att göra en get to know me tag. För att jag tyckte att det kan vara bra att börja med det. Om man ska börja med YouTube. Jag vill bara säga att jag är väldigt orange i mitt huvud. Eller ansikte. Jag gjorde precis en sminkvideo. Och insåg att min foundation var jävligt orange. Ja. Jag hade den i somras. Eftersom att jag varit i Spanien nu så trodde jag att jag hade blivit tillräckligt brun för att kunna använda den. Men nej. Det hade jag tydligen inte. Men i alla fall, jag tycker vi kör igång. Okej, vad heter du? Jag heter Debbie Rosén. Smeknamn. Debban. Eller typ, ja, Debbish kanske. Jag vet inte, inget så speciellt smeknamn. Födelsedag, 25 april 1998. Stjärntecken. Uxe. Yrke, ja, jag har inget yrke, jag går i skolan. Jag går på transport på Vennesgymnasiet i Kristianstad. Hårfärg, ja, den har ju varit många färger. Jag, i somras hade jag ombre. Och sen vill jag inte mer. Så att jag tog färgbomb med rött inslag i. Så att nu är den lite så här rött. Och sen så har jag slingat en gång. Och gått utomlands nu så att det blir extra lite. Imorgon ska jag slinga det igen. Så att det blir lite blandande till sommaren. Ögonfärg. Ja. Jag, just nu har jag gröna. Och ibland kan jag ha blåa. Så det, vet du, det beror på, heter det. Piercing. Ja, jag har en navelpiercing. Tatueringar. Nej. Men jag vill ha en tatuering på... Ja, detta här vad den heter, eller på den sidan, jag vet inte riktigt. Som ska ha med min familj att göra, tror jag. Något sånt, jag vill ha något sånt som betyder för mig. Höger och vänsterhänt, högerhänt. Bästa vän. Ja, alltså. Jag har ju liksom inte en så här riktigt bästa vän. Utan jag har liksom typ flera stycken. Alltså jag har typ fyra tjejer som står mig jättenära. Alltså typ så. Eller inte jättenära, jo. Jo, typ nära liksom. Som jag vet att jag kan prata med. Och visst, den ena är ju, alltså, kan jag ju prata med mer än vad jag kan med den andra. Men ja, så jag har fyra stycken. Favoritfilm. Det var en svår fråga. Jag vet faktiskt, alltså, jag brukar inte kolla på film så. Alltså, nej. Men igår såg jag och min pojkvän Fast and Furious. Så att den kanske, för de är alltså, allihopa, för de är väldigt bra. Favoritserie. Black Widows. Du, shit. Alltså det var sista avsnittet nu förra veckan eller vad det var. Alltså, gud. De kan ju inte sluta med det nu ju. Jaja, men det är min favoritserie just nu i alla fall. Favoritlåt. Jag har ingen aning. Alltså jag har många favoritlåtar. Alltså typ de som är på toppen. Fast Pong Dance. Den är ju faktiskt min favorit. Det är denna. I alla fall, den är ju min favoritlåt. För den tycker jag är jättebra. Favoritfärg. Det beror ju på. Alltså. På kläder och sånt. Typ, så är den ju mest. Alltså grått och svart. Och ja, man ju låt. Och typ såna grejer. Fast, alltså jag har ingen så jättefavoritfärg. Fast jag tycker ju. Alltså rosa tycker jag är fint. Men inte på allt. Jag har inte kläder. Jo, vissa. Favoritrestaurang. Jag vet inte. Alltså det är ju faktiskt den i Spanien. Det var en engelsk restaurang precis vid stranden. Wessex Bar heter de. Det var skitgod mat där faktiskt. Det var jättegott. Fast i Sverige, jag vet inte. Mongolian. I Malmö det är sån typ mongolisk mat som buffé. Så tar man det rått och sen så går man fram till kocken. Och så steker han det framför en och ja, lägger på sås och liksom sånt. Sen när man är klar får man det. Lägger på typ vitlökssås och sådana grejer. Och sen så äter man det. Så går det fram hela tiden typ. Det är i så fall den i så fall.
I så fall, ja. Favoritaffär. Odd Molly, kanske. favoritbok, jag läser inte. Jag avskyr att läsa, så att, nej. Favorittidning. Tidning. Jag läser inte tidningar, men när jag var mindre tyckte jag faktiskt om Frida-tidningen. Favoritskor. Och mina Johnny Bull-stövlar. Mm, de är så fina. Favoritplats. Spanien. Fuengirola. Du, shit, det var där vi var. Där är så fint. Eller Torre Blanca var vi. Där är så fint. Alltså, får ni chans att åka dit, så åk dit. Var befinner du dig om 10 år? Då är jag då 28. Jag har flyttat hem ifrån. Jag har börjat jobba. Jag har förhoppningsvis skaffat barn. Ett litet barn. Och jag kör lastbil. Och ja. Jag vill ju helst. Och att jag äger en Dodge Ram. Det är mitt life goal. Ja, de är så snygga. Stationär eller bärbar dator? Bärbar. För att stationär hade inte fungerat för mig. För att jag bor ju liksom 2 veckor hos mamma, 2 veckor hos pappa hela tiden. Så jag menar, ska jag ha en stationär dator och ta asa fram och tillbaka? Det är ju bara... Nej. Känsla just nu. Glad. Ja. Fast det går lite upp och ner. Jag har min period nu. Ja. Idol. Alltså... Någon som jag sa upp till måste det vara då ju. Alltså, Therese Lindgren säger jag upp till. Och Vilmas Beauty. Och Ebba Lind... Nej, vad heter hon nu? Ebba Lindqvist tror jag hon heter. Nej, Lindblad heter hon. Jag ska kolla upp henne, vänta lite. Ebba Lindblad. Det är de alla 4 är på YouTube såklart. S3 menar jag. Ebba Lindblad, alltså hon är 1 år yngre än mig, men jag tycker om henne jättemycket, älskar hennes videos. Kolla in henne, alltså om ni inte har sett henne. Vad tänker du på just nu? Godis, mat, hungrig, jag har inte ätit frukost. Och att jag vill hitta The Sims 3-spelet. Jag vet, alltså jag var uppe till klockan 2 i natt och kollade på folk som spelade The Sims 3. Och jag fick sån nostalgi. För alltså, fattar ni hur många spel jag har? Både Sims 1, 2 och 3. Jag har typ 100 spel med bara liksom Sims. Och sen så försökte jag leta efter dem. Jag var hos pappa, jag och min pojkvän, vi körde dit och letade. Men det är ju rätt så jäkla svårt eftersom att han precis har flyttat dit. Och ja, nej, det... Vi hittar inte dem, så att jag funderar faktiskt på att köpa nytt. Vad har du på dig? Just nu har jag på mig min Odd Molly långarmade tröja och jag kan den. Och sen bara mina såna mjukisbyxor. Ja. Var vill du bo när du blir stor? Jag vill bo i Skåne. Alltså, helt seriöst. Alltså helst av allt vill jag bo i Norrland. Jag vet, det är jävligt konstigt ställe när man bor i Skåne. Men alltså, min pojkvän morfar bor där. Och vi är där uppe. En gång om året. Alltså det är så fint. Och det är så mysigt. Och det är så, deras dialekt bara. Hallå. Nej, jag kan inte prata om så. Ja, i alla fall. Deras dialekt är jättefin. Och jag älskar Norrland. Men sen är det ju det. Det är lite svårt att flytta upp där. Alltså, ja, nej jag vet. Men här nere i Skåne annars, typ, jag vet faktiskt inte. Fast jag vill inte bo i Kristianstadsområdet. Inte i Kristianstads kommun faktiskt. Nej, tror jag inte. För nej, jag tycker inte om Kristianstad så mycket. Ja. Hund eller katt? Hund. Alltså mest av allt, jag vill ha en hund. Alltså, jag har pratat med mina föräldrar att jag ska få skaffa hund. Men de tycker att jag är för ung. Visst, kanske. Men, och sen så tycker de att jag ska ha jobb. Och bla bla bla, bla bla bla. Ja. Jag håller med. Men för datorn har jag ju bensin. Eller min bil som jag måste betala för. Liksom köra, försäkring, skatt, vet allt det här. Tänk om det går sönder, jaha. Visst, jag har ett sommarjobb. Men det är ju bara under sommaren. Alltså sen, de pengarna ska jag ju lägga undan. Så att, ja. Men jag vill ha hund. Definitivt.
Coca-Cola eller Pepsi? Pepsi. Ja, faktiskt. Alltså, jag är så trött på cola. Det är så... Nej. Det är så tråkigt. Usch. Nej, Pepsi. Okej, vad köpte du senast? Det var i Spanien. Vi var... Nej, okej. Jag köpte faktiskt nya Calvin Klein-kalsonger till min pojkvän i förrgår. Det var det jag köpte senast. Men annars så köpte jag på Primark när vi åkte hem från Spanien. Ja, jag köpte lite grejer. Om ni vill se vad jag köpte så kan jag göra en haul. Haul. Eller vad det heter. Kommentera här nere i så fall. Språk. Ja, nu har jag försökt spela in det här avsnittet. Eller den här sista frågan. Typ 3 gånger. Men det finns inte plats på min telefon. Och ja, jag spelar in med min telefon för jag har ingen jävla kamera. Men okej, nu kör vi. Språk. Svenska såklart. Och spanska. Ja, jag har en dille på spanska och spanjorer. Men sen vill jag berätta en sak för er. Det är där vi var. Där tycker de antagligen om jättemycket fisk. Han som vi bodde hos min pappas kompis. Han ville bjuda ut oss på middag. Så vi åt någonting som heter croquetas. Det är då mozzarellaost friterat med något kött. Och så var det oxsvans. Och något annat kött. Och jag tyckte inte riktigt om det. Jag tycker inte riktigt om kött. Alltså typ kyckling går bra. Så var det sånt här. Bläckfiskarmar som de åt. Pappa smakade men han tyckte inte om det. Så frågade jag, ska jag smaka? Nej, han tror inte jag tycker om det. Så att jag smakade inte. Och sen var det bläckfiskblod. Med. Som var friterat. Och förlåt om du ser detta. Eller om din dotter ser det. Men jag tycker inte riktigt om sån mat. Men det var jättesnällt av dig att du ville bjuda och sånt. I alla fall. Ja, det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Ge den gärna en tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Ha det bra så länge. Hej!